Det är ny helg och samma aktivitet. Vi är på väg till en lekpark. Vi har varit hemma i 2 dagar för att barnet blev magsjuk. Det var inte festligt. Men nu verkar det vara över. Hon får behålla maten och hon är pigg. Så att nu passar vi på att vara ute en stund för första gången på 2 dagar. Och speciellt när det är sol. Klockan är typ 7 på morgonen så att det är ganska folktomt ute. Och i dessa coronatider är det nog ganska folktomt var man än är. Så jag tänkte att jag passar på igen när vi ändå är ute och snörvlar. Vi ska gå till lekparken och titta en fågel. Att spela in en kort video. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om hur man blir en prepper. Vad är det första man behöver göra? Det första läser man på olika prepperforum eller tittar på en del andra YouTube-kanaler. Ursäkta om det skakar. Så känns det som att det är zombieapokalypsen man förbereder sig för. Och då känns det plötsligt väldigt stort och svårt och besvärligt och dyrt. Men så behöver det ju inte vara. Jag tycker ju att det första man ska göra om man känner att man vill bli mer förberedd är att sätta sig ner och fundera på vad man förbereder sig för. Det som har hänt nu när corona har slagit till är ju att alla som inte är förberedda har panikhandlat. Så det är tomt i butikerna. Det finns inget att handla. Folk säljer handsprit jättedyrt för att det inte finns att köpa i butik längre, så då passar man på att tjäna lite pengar på det. Min kollega var på Fotografiska i Stockholm förra helgen tror jag. Och där sålde de en flaska handsprit i helt vanlig storlek för 300 kronor. Skäms! Det tycker jag är för det första dåligt och för det andra pinsamt. Skäms är allt jag har att säga till Fotografiska. Man ska inte passa på att profitera på människors rädsla. Men nu har jag tappat tråden känner jag. Så, om du vill bli en prepper. Sätt dig ner och fundera på vilka kriser som skulle kunna uppstå i ditt liv. För alla, vi har alla olika förutsättningar. Och den krisen som är troligast i mitt liv är kanske inte troligast i ditt liv. Det jag kan säga med absolut säkerhet är att den troligaste krisen kommer inte vara zombieapokalypsen. Du behöver inte köpa en sommarstuga på en väldold plats och börja förbereda med ett skyddsrum. Du behöver inte ha liksom en hemlig flyktplan med största sannolikhet. För vi har det ganska tryggt i vårt lilla land. Och det finns väldigt ont om zombier. Så sätt dig ner och fundera på vilka kriser som är troligast i ditt liv. Så ska jag släppa ut henne så länge. I mitt liv till exempel så är det ju troligast att jag förlorar inkomst för att jag måste vara hemma och vabba. Det är ju lite aktuellt så här i magsjuketider och coronatider för den delen. Men om till exempel Signe skulle få vattkoppor, kanske jag blir hemma i 2 veckor. Det är väldigt mycket pengar som försvinner från min lön. Och även om Försäkringskassan betalar ut ersättning för att jag är hemma med sjukt barn, så är det fortfarande 20% av vad jag skulle tjäna de 2 veckorna som jag inte kommer få.
Och det finns inte så stora marginaler när man är ensamstående förälder. Så det är ju den troligaste krisen i mitt liv. Du kanske bor i hus på en avlägsen plats. Du kanske kommer bli avskuren från samhället för att ett träd faller över vägen. Du kanske får strömavbrott en längre period för att ett träd faller över elledningen. Och så vidare. Så sätt dig ner och fundera på vilken kris som är troligast i ditt liv. För det är där du ska börja förbereda dig. Du ska börja förbereda dig för det som är absolut troligast att det kommer hända. Sen när du har gjort det och du känner att du utan problem klarar till exempel att vara avskuren från närmsta samhälle för att det trädar oss över vägen. Säg att du klarar det i några veckor. Då kan man förbereda sig för ett något mindre troligt scenario. Till exempel en ny Gudrun. Och att man blir utan el i flera år. Men börja med det mest troliga och arbeta dig sen därifrån. Börja inte för stort, för då kommer det bara kännas svårt och jobbigt. Och framförallt kommer det bli ganska dyrt. Så börja i liten skala. Men som sagt, det absolut första du ska göra är att sätta dig ner och fundera på vilka de troligaste kriserna är i ditt liv. Och förbered för det. Jag försöker alltid ha hemma välling och blöjor och mat för åtminstone en månad. Ifall det är så att jag får lägre inkomst eller att det kanske krånglar med Försäkringskassan eller vad som helst. Då har jag åtminstone det som är absolut mest livsnödvändigt hemma och behöver inte lägga pengar på det. Det är det troligaste som kommer hända i mitt liv. Så om ni gör det så ska vi leka lite. Och sen så i nästa video kan vi börja prata lite om vad man ska ha hemma när man börjar förbereda sig. Så tryck på prenumerera här nere så missar ni inte nästa del i denna otroligt stimulerande serie. Och så blir jag väldigt glad. Och prata gärna med era vänner om att förbereda sig inför en kris. För ju fler som är förberedda, desto lättare kommer krisen passera utan att det blir ett problem för någon. Men glöm inte att prenumerera så blir jag jätteglad. Och så hörs vi lite senare med nästa del. Hej då!